Ja, då kommer vi tillbaka till våran enhetsberedning. Vi ska använda rolltrailer och anledningen till att vi gör det här, det är ju att till exempel den typen av last som vi har till höger här, en stor liberkran som används vid byggen. Är ni nere på Lindholmen på besök så gå bort vid Sernekes bygge och så kommer ni se de här varianterna av kranarna. Ibland är de fasta och ibland är de som på det här sättet att de går på larvflötter så att de kan flytta sig lite grann på en byggplats eller någon annanstans. Men i alla fall, vi har en kund som har någon form av last som är nedbruten i enheten och går inte alltså att transportera i ett stycke. Och det kallar vi för breakbulk. Och man skulle ju då kunna köra varje del för sig ombord och sen så skulle man kunna lasta av det ombord och så stuva in det och surra varje del för sig. Det blir väldigt oeffektivt och en stor risk för lastskador. Därför är en del i enhetsberedningen att man då konverterar den här typen av last med massa delar till rorolast genom att sätta det på en lastbärare. Ni kan jämföra det med containerfartyg där du stoppar in, jag vet inte hur många TV-apparater som var på plats i en container, men det är bra många i alla fall. Istället för att bära ombord varje TV-apparat för sig i sin förpackning. Det är ju inte så vi skeppar lasten. Så att då enhetsbereder man och sen så är det enheten container, det som vi som fartyget ser. Det här möjliggör ju också att sen när vi lastplanerar så behöver vi ju bara ha en öppning som är lika bred och plus utrymme för surning för lasten och så kan vi då köra ombord den. Ska vi ha truckar som jobbar ombord så behöver vi ha mycket mer öppet space för det här. Vi kommer att använda den här Liberkranen som exempel i projektuppgiften och jag kommer förklara vad det är jag förväntar mig att ni lämnar in i slutändan. Använd papper, använd Excel för att göra er plan. Det är fritt fram att använda vad man själv tycker. Slutresultatet blir precis lika bra. Tänk på att det finns vissa höjd- och viktrestriktioner ombord. Vi har ju till exempel 6,5 meter som max. Jag tror inte ni kommer landa där ändå. Men det kan vara bra att tänka på. Hur kan det här se ut? Jo, det här är ju exempel på när jag har tagit den här typen av last och satt på rolltrailers. Kallas ibland för maffivagnar också. Här måste jag tänka på dels att under lasten att jag sätter vad vi kallar för dunnage. Ofta så är det ju behandlat virke och behandlat virke så är det ju då inte tryck impregnerat utan det är alltså gasat virke så det inte innehåller några insekter som kan sprida sig. Jämför med ballastvatten här. Och det där är ju både för att erbjuda en jämn yta men också erbjuda friktion då. Sen när jag ska surra det på olika sätt. Alla förstår ju att en sån här stor tung motvikt kan jag kanske inte sätta ovanpå ett sånt här fackverk. Så att jag måste tänka till här också. Vad kan jag använda för att lägga ovanpå varandra? Vissa saker kan jag ju då bygga på höjden istället. För att minska användning av antalet rolltrailers. För det är en annan utmaning att jag vill ju använda så få lastbärare som möjligt och lägga det här pusslet hur jag ska få plats med allting. Så det blir er uppgift att bryta ner en sån kran i delar. Ni har alla delarna i en broschyr men ni har det också i ett Excel-arket. Och sedan göra en plan för vilka delar lägger jag på vilken rolltrailer och sedan hur ska jag surra respektive last då. Och tänk då på när ni surrar lasten att det ska ju vara rätt mängd. Alltså sätta för mycket surningar är inte heller rätt. Andra exempel.
Det är ju större enheter som då inte kan hanteras genom att rulla som bord. Till exempel en stor tågvagn. Vi körde på min tid i Valenius ett par år stora tågsätt till tunnelbanan i Melbourne. Och då körde vi dem på rolltrailers. Men det kan också vara stora enheter. Vi kommer komma in på en Siemens generator som ett exempel. Stora maskinpjäser som man på det här sättet får en mycket effektivare och därigenom också billigare fraktkostnad för lastägaren istället för att lyfta ombord i break bulk fartyg, general cargo ships. Vi har här en generator, en Siemens generator. Den ser ut som på bilden. Den är 10 meter lång, 2,5 meter i princip bred, 4 meter hög och väger 80 ton. Och det här är en kund som har den här lasten. Den ska någonstans i Europa ner till ett vattendammsprojekt i Afrika. Och man skickar ju då ut förfrågan brett. Vem kan frakta det här mellan de här hamnarna? Och på vilket sätt och till vilken kostnad? Det landar på någon form av avdelning inom ett rederi. Och min rederi kan givetvis då fråga ombord hur man skulle tänkas frakta det här. Det här är ju en last som passar sig alldeles utmärkt för en rolltrailer. Man skulle kunna lasta rolltrailern på det här sättet. Och det är den här spaceplanen som ni ska göra sen på alla de här olika delarna i den här livhörkranen. Men en rolltrailer är i princip 12 gånger 2,5 meter. Jag föredrar att göra det här som ett rutnät för det är enkelt och återvinningsbart. Då har jag varje ruta som är en halv meter gånger en halv meter. Och sen färgmarkerar jag helt enkelt de rutorna där lasten kommer att stå och uppta. Så får jag liksom en översiktlig bild då. Har jag fler delar så jag lägger någonting i mitten så blir det ju kanske en annan färg här då i mitten då. Jag tror att ni kommer se och förstå principen. Sen från sidan sett så vill jag göra även en fördelning där. Och framförallt om olika typer, om jag har liksom två enheter som ligger ovanpå varandra, vilken enhet ligger underst så att man, när man enhetsbereder det här, gör på rätt sätt. Och sedan så får jag också en höjdberäkning. Och i det här fallet så är lasten 4,1 meter. Jag använder Dunnage virke för att lägga under. Och det är 10 cm. Och sen är själva höjden av lastbäraren 0,8 så jag får 5 meter. Vilket gör att jag ser att den här lasten kommer att komma in på mitt fartyg. Hela enheten väger 80 ton. Och med lastbärare så innebär det att jag vill ha 13 kättingar per sida som jag ska fördela. Och det här behöver jag ge instruktioner till stuveriet. Alltså det här handlar ju också om att några kommer sitta fram och bak på den här. Men totalt 13 som håller åt en var deras sida. Så totalt 26 kättingar behöver jag på den här lasten då. Och det behöver ju då säkras i fartyget med motsvarande mängd då. På rederikontoret i planeringsstadiet så gör jag ju även en kapacitetsberäkning. Det är ingenting som ni behöver göra. Men på tyngre last så när jag väljer vilken typ av enhet och lastbärare, typ av rolltrailer eller om jag använder någon annan typ av lastbärare så måste jag ju göra en beräkning så att jag inte knäcker så att den håller själva lastbäraren. Det gör jag till exempel i ett Excel-ark. Här har jag lagt ut lasten 80 ton. Den börjar
1,86 in. Då får jag de här bending moment. Här är mina gränsvärden. Det gör att rolltrailern håller. Jag säger att jag får 17,6 ton tryck på tugmastern, vilket är ett bra värde. Och jag har 68,6 tons tryck på buggyaxeln. Så lite grann inledande, bara inte hela lösningen, men en del lösning. Jag valde ut ett par delar här. Jag valde ut en boomdel. Det är ju en sån här del. Jag valde ut några motvikter. Det är ju någon form av sån här del. Och sen, krok ser jag inte på bilderna, men det är ju en krok som där uppe då. Det här har jag valt att lägga på en rolltrailer då. Ni har ju per kran då. Ni behöver då planera för en kran. Och sen så duplicerar ni det, för att ni har ju två stycken kranar totalt i ert projekt då. Det här valde jag att lägga på en rolltrailer. Ni har förfogat över 4-6 per kran. Det här är min sidoview. Där har jag mina enheter. Och jag har valt att fördela det på det här sättet. Jag lägger de här motvikterna underst. Och sen givetvis lägger jag virke mellan dem. Jag lägger kroken här förut. Bygger upp med virke. Om det går ovanpå kroken, eller så bygger jag virke separat. Och sen så lägger jag det stora lätta fackverks bummen på toppen. Och sen så har jag det här vart efter. Motvikterna väger lite mer. Där behöver jag kätting. Här behöver jag weblashing. Och den vägde inte särskilt mycket, så där behöver vi också bara weblashing. Så totalpaketet är surrat på rätt sätt. Sen väger ju den här Marfin totalt sett, eller rolltrailern, inte så mycket. Så att väl ombord så räcker det att jag surrar ifrån rolltrailern ner i däck. Och så fyller jag i då hur mycket jag ska surra. Nu har jag inte fyllt i, för att det är det här ni ska göra i er projektuppgift. Det var det för denna föreläsningsmomentet. Tack så mycket.